Ibland vill vi göra tvärtom, det vill säga slå samman en cell med en annan. Det ska vi göra nu, men i omvänd ordning. Så jag skriver är lika med och sammanfoga. Och vi tar text 1 och i det här fallet efternamn, semikolon och förnamn. Och avslutar med parentes. Nu kan vi vänta oss en liten brist i vår funktion. Och det är att vi har inget mellanslag. Så då ska vi sätta ett mellanslag, citat, mellanslag, citat och semikolon. Och vi drar neråt. Och vi har alla våra namn här, men i omvänd ordning. Om vi raderar, så raderas ju också allt annat vi hänvisar till. Så om vi vill använda det här, så ska vi alltid komma ihåg att kopiera, klistra in, men klistra in värden. Det här hålls kvar oberoende vad vi gör med resten av cellerna, eftersom de har inga cellhänvisningar.